väldigt olustig känsla att veta att inte att själva stölden, men att det har varit någon som inte har att göra i hus eller runt omkring. Det är en obehaglig känsla. Och framförallt på frugan. Som en liten lantbrukare med den och 1000 liter så är det väldigt kännbart för mig. Eftersom gården är inte så stor så är det kännbart. Anmäl, det är viktigt så vi kommer med i statistiken. Absolut. Så polisen får resurser.